En liten introduktion till ordinära differentialekvationer. De flesta ekvationer i fysik är partiella i flera variabler. Kan man reducera dem till en variabel? Ja, det vore bra. Laplace-ekvationen är en elliptisk partiell differentialekvation som vi ska prata mer om sen. Vi beskriver till exempel elektrostatik. Och en funktion här som beskriver elektriska potentialen kan bero på tre variabler i rummet och så tiden. Då har man en sån här jobbig differentialoperator nabla kvadrat. Och det är omöjligt att reducera den till en variabel i allmänhet. Man kan ibland göra det. Om man till exempel antar ingen beror på t eller inte beror på r eller x om det var kartesiska koordinater. Men det kanske inte finns någon sån lösning. Men det går ju i vissa speciella fall. Så låt oss prata om ODR, en variabel. Den enklaste vi kan komma på är att funktionens derivata är lika med funktionens själv. Då brukar vi organisera över y på vänsterledet och så vet vi vad lösningen är. Y är lika med y på x. Så det är typiskt att man har standardlösningar till standardfall. Och vi vet att derivatan av det här är lika med funktionen själv, så vi vet att det är en lösning. Så vi är tvungna att veta det. Man kan också säga att den här funktionen är definierad så att den löser den här ekvationen. Och så kan man sedan generalisera till speciella funktioner som löser andra differentialekvationer än den här enkla differentialekvationen. Men är det här en fullständig lösning? Ja, vi måste bara gånga den med en konstant, vilken konstant som helst, så har vi en fullständig lösning. Vi har ett så kallat randvillkor som är den här konstanten. Kan man kräva att funktionen i x lika med 0 ska vara lika med 1. Det fixerar att c ska vara lika med 1. Vi har krävt ett randvillkor här. Randen här 0 ska vara ett visst värde och det bestämmer vår konstant. Vi tar en lite svår ekvation. Det ser ganska lik ut. Andra derivatan ska vara lika med funktionen själv. Det löses också av det här. För om vi deriverar hur många gånger som helst så är det lika med sig själv. Men nu, om vi gånger det här med en annat tal, c, så får vi inte en så att säga ny lösning utan det är samma typ av lösning. Mer konkret, de är inte linjärt oberoende. Här lånar vi ett koncept från linjär algebra som kommer att vara användbart senare. Vi gör en mer allmän ansats. Y lika med e på ett ax. Stoppa in den här ekvationen. Då får vi ett karaktäristiskt polynom a kvadrat minus 1 lika med 0. Vad hade hänt om det var plus här? Det blir plus för imaginär rot. Det är inget problem. Vi kommer återkomma till det sen. Så vi har två möjliga lösningar. A lika med plus minus 1. De här två funktionerna som vi ser ganska olika ut. Särskilt för x mot oändligheten. Så vår allmänna lösning är en linjär kombination av de här två lösningarna. Men om vi nu har vissa ramvillkor, att till exempel att för stort x vill vi att det här ska gå mot 0, då ser vi att vi kan inte ha med den här lösningen som inte går mot 0 för stort x. Så då sätter vi c lika med 0. Det är ett sätt att implementera ett ramvillkor som det här ramvillkoret. Vi hade kunnat ha haft ett sånt här typ av ramvillkor. Fundera gärna på hur det ska se ut då. I allmänhet för en nte ordningens ODE kan vi kräva en ramvillkor. Här har vi oftast n lika med 2. Vi har läge och hastighet till exempel. När vi har initialvillkor vid en viss initialtid 0 så specificerar läge och hastighet. Nu har vi två ord här, initialvillkor och randvillkor. Så vad är skillnaden? Jo, randvillkor, boundary value, randvärde, det är ett boundary value problem. Medan initialvillkor, initial value problem. Så randvillkor betyder specificera två punkter A och B så ger det ett värde. Medan initial betyder vid en viss tid, ti, initial, så specificerar värde och derivata, som vi kan se lutningen hos en funktion. Löser vi det här randvärdesproblemet så får vi någon lösning till exempel till en andra ordningens differentialekvation. Medan löser vi det här så får vi någon liknande funktion. Och vi skulle kunna få det bli samma precis funktion om vi ställer in den här lutningen så att den överstämmer den här lutningen. Så om vi har en unik lösning i den här punkten givet i den villkor så kommer det här att bli samma lösning i de två fallen. Vi kan också göra serieansatser. Vid en expansion så kan det oändligt många termer i värsta fall. Men några koefficienter an. Men vad ska vi stoppa för basfunktioner här då? Vi kan också tänka oss sinus och så vidare. Men när räcker en sån här ansats till? Den här funktionen täcker inte den här typen av fall. Tänk efter, gör du det? Approximationsmetoder är också något vi kan prata lite om. Men mest i en annan video. Vad händer om vi trunkerar här? Då kan vi en numerisk analys. Vi kan också tänka oss linjärisera den här differentialekvationen. Sensmoralen från exemplen är. Vi får addera lösningar. Och vi vill bara addera saker som är linjärt oberoende. Vi kan verkligen prata om ett vektorrum av lösningar till en ordinär differentialekvation. Så vad är ett vektorrum? Jo, man får plussa upp två vektorer så här. Vektoraddition. Det kan vi från linjär algebra, från vektoranalys, från mekanik. Macquarie har 9 kriterier för vad är ett vektorrum. I Wikipedia har man 7 kriterier. Din bok som du har läst tidigare kanske har sett annat antal. Men det finns några kriterier för vad är ett vektorrum. Har vi ett vektorrum så kan vi prata om linjärt oberoende lösningar. Linjärt oberoende betyder att om en summa av några koefficienter gånger vektorn är lika med 0 så kan det bara hända om koefficienterna är lika med 0. Det är linjärt oberoende.
Har vi en skalärprodukt så kan vi till och med prata om ortogonala lösningar. Det finns en slags vinkel mellan lösningar. Är saker ortogonala så är de linjärt oberoende. Men hur ska vi hantera det här för funktioner? Jo, det går att definiera det här för funktioner också. Tänk, hur gångrar vi ihop saker för vektorer? Jo, addition var ganska lätt. Men multiplikation hade vi lite olika val här. Så de är inte riktigt samma multiplicera ihop vektorer som vi var vana med från att multiplicera ihop tal. Det man gör då är att axiomatisera. Man hittar axiom som gäller för saker man känner till. Och så försöker man generalisera dem till något man är intresserad av. De här axiomen gäller för eventuellt komplexa vektorrum. Och komplexa vektorrum är det här kapitlet i Macquarie. Då har man den här lustiga effekten att när man komplexkonjugerar så byter man ordning på dem. Om det är reellt så kommuterar det, vill säga det spelar ingen roll vilken ordning det är. De här två axiomen är linearitet. Men vad händer om vi stoppar A1 i den första delen här av skalärprodukten? Fundera lite på det. Macquarie diskuterar som sagt i kapitel 9-7. Vi kräver att det här är positivt eller noll. Och är det noll mellan samma vektor så måste vektorn vara noll. Med andra ord, vi kan definiera en norm att om någonting har noll längd så måste det vara nollvektorn. Den här normen visar sig väldigt användbar. Man kan till exempel definiera huruvida en summa av funktioner konvergerar till någon funktion g, det vill säga det är mindre än något visst för givet epsilon, när n går mot oändligheten. Om det händer så har man ett Hilbertrum. Då kan man betrakta L2-funktioner, alltså funktioner som går att integrera när man gångar ihop dem utan att det blir oändligt. Och då definierar vi det här som inre produkten mellan funktionerna f och g. Här är ett exempel. Ta de här funktionerna, där m är heltal, på det här intervallet. Styrningen spelar roll vad intervallet är, så det är en specifikation av skalärprodukten är vad är intervallet. Så vi kan ha olika skalärprodukter givet olika intervall. Men här var vi intresserade av 0 till 2 pi. Då utför vi den här integralen bara. Och då testar vi att för olika, om de här heltalen är olika så blir det här 0 för man integrerar en hel cykel av ett periodisk funktion. Men om m och n är lika så blir det här integral av 1. Då får vi 2 pi som delas med 2 pi så blir det bara 1. Så testa att du håller med om det där. Så det var ett exempel om skalärprodukt mellan funktioner som tydligen är ortogonala i någon bemärkelse. Vi skulle kunna generalisera här och stoppa dit någon funktion här. Varför skulle jag göra det? Ja, vi kommer se senare varför. Men det finns i alla fall den möjligheten att generalisera. Notera att om både f och g är reella, om det är reella vektorum, så spelar den här stjärnan, den här komplexkonjugeringen här, spelar ingen roll. Du kanske har talat om Vronskianen eller Vronskideterminanten som ett recept för att testa om två funktioner linjärt oberoende i x. Man pratar om ordinära differentialekvationer. Men det var bättre ett recept hur man gör dem linjärt oberoende om de inte var det till att börja med, än att bara testa. Så här är ett recept, Gram-Schmidt från linjär algebra. Vi tillämpar det på funktionerna 1, x och x kvadrat på intervallet minus 1 till 1. Med den här skalärprodukten. Vi måste alltså specificera vad är vår skalärprodukt. Vi har stoppat vilken funktion till 1 och vi har tagit intervallet minus 1 till 1. Och trevligt nog så är 1 och x till exempel, om vi gör den här integralen, bara utföra, ingenting mystiskt här, blir 0. Då ser vi att x och 1 är tydligen ortogonala, de är tydligen vinkelräta i någon allmän mening. Men notera att det inte är så att grafen av 1 och grafen av x på något sätt är vinkelräta mot varandra, utan det här är en abstrakt bemärkelse. Vi definierar vinkelrätt som att det och det är 0. Vad händer med x och x kvadrat då? Jo, det är också 0 tack vare att det här är en udda funktion, likväl som det här. Så då, x och x kvadrat är också ortogonala mot varandra. Men hur är det med x kvadrat och 1? Har jag ritat lite lurigt här för att säga att det inte är ortogonalt. Så det fanns ingen anledning att det här skulle vara 0. För det här är inte en udda funktion. Så vi får någonting, 2/3. Vad betyder det? Ja, det säger något om vinkeln mellan de här två funktionerna i någon abstrakt bemärkelse. Men hur får vi dem att bli ortogonala? Jo, vi kan dra av någon multipel av en av de andra funktionerna. Så man kan göra det här rekursivt. Man börjar för någonting och sen så när man kommer upp hit så måste man gå tillbaka och justera. Nu justerar vi det här med en konstanten c och vi ser att för att det ska vara ortogonalt måste c vara lika med en tredjedel. Så drar vi av en tredjedel så har vi tre stycken trevliga funktioner som är ortogonala på det här intervallet med den här skalarprodukten. Och sen kommer vi se att det här är bara proportionellt mot så kallade Legendre-polynom. I kapitel 14 och mer allmänt kommer vi se exempel på hur man gör det här för en allmän viktfunktion. Men hur som helst, vi tänker oss alltså att vi har en linjär ordinär differentialekvation. Linjär betyder för funktionen f förekommer inte kvadrerad eller något sånt där. Den här är upp till 2 derivator. Vi tillåter icke-konstanta koefficienter och eventuellt ett högerled. Vi skulle kunna upp till 1 derivator. I fysik så förekommer oftast ordinära differentialekvationer som har ganska låg ordning. Det finns flera undantag förstås. Men oftast kommer vi prata om andra ordningens differentialekvationer. Då kan vi definiera en linjär differentialoperator som bara är de här koefficienterna.
gånger de här derivatorna. Och då kan vi uttrycka den här differentialekvationen, eller mer allmänt den här differentialekvationen, så här enkelt. LF lika med G. Men nu ser det lite väl enkelt ut. Man måste egentligen specificera vad avbildar den här operatorn funktionen F till för annat vektorrum eller samma vektorrum. Och vad är det för domän, det vill säga ändrar, påverkar det här på något sätt klassen av funktionen man kan betrakta. I fysik är man sällan så värst noggrann med det. Men ibland kan det vara farligt om man inte är det. Så vi ska titta på några exempel där det kan vara intressant. Nu pratar vi bara om linjära ODR här. Även om det skulle vara icke-linjärt, till exempel om vi hade en F-kvadrat någonstans här. Kan det ofta vara en bra strategi att pröva med att linearisera först. Det vill säga approximera bort sådana icke-linjäriteter. Prova att lösa. Så att se om du kan använda det som en slags approximation, en sekvens av sådana lineariserade approximationer till den riktiga lösningen. Vi kommer återkomma till det. Lite terminologi. Inhomogen betyder har höger led. Men då måste vi förstås organisera det på rätt sätt. Så har vi gjort det så här. Så att den beroende funktionen f förekommer inte i högerledet alls. Utan det som är högerledet är bara en funktion av x. Då betyder homogen att det är noll. Och det är en viktig skillnad här på att ha ett högerled och inte ha ett högerled när man gjort så här. Och det diskuteras i exempel med harmonisk oscillator. Om man har en oscillator som tvingas med en yttre kraft till exempel. Det är ett bra exempel på den här skillnaden. Och nu kan vi börja prata lite om klasser av ODR. Så den enklaste klassen är homogen linjär med konstanta koefficienter. Det vill säga fbis plus någonting med f' plus någonting med f och så några konstanter där framför. Vi gör en ansats, stoppa in den, får vi det här. Eftersom det här inte är noll på det här intervallet så måste det här uttryckt vara noll. Och rötterna blir 2 och minus 3 till den här andra gradsekvationen. Därför är den allmänna lösningen en linjär kombination av de två lösningarna vi har fått från den här ansatsen. Vi kan testa med exempel Vronskiöarna att de här är linjärt oberoende. Jag gör gärna det. Via Eulers formel kan vi också hantera komplexa rötter. Hade alfa blivit komplext här eller imaginärt så hade vi kunnat hantera sån här ekvation. Och det är ett exempel på det där. Andra enkla klasser som ni bara sett tidigare är separabel. Kanske sett exakt i termodynamik till exempel. Efter 11.5 så finns det några övriga klasser som Euler-Cauchy. Om den oderiverade f av x inte är med blir det särskilt enkelt. Eller om x inte är med kan man göra reduktion av ordning. Vad är reduktion av ordning? Och det är något som dyker upp i andra sammanhang. Om du har en lösning och vill ha fler. Här till exempel, ta den här ekvationen. Det karaktäristiska polynomet har en dubbelrot, alfa lika med 1. Så vi får bara en lösning, f lika med e upphöjt x från den metoden som vi hade. Men om vi gångrar med ett u av x och stoppar in det här sen i den ekvationen så blir ordningen reducerad och vi får en linjär funktion som lösning. Och där finns flera trevliga exempel om i boken. Notera att vi förstås inte i allmänhet gångrar lösningar. Det blir i allmänhet inte en ny lösning. Men i det här fallet så den här ansatsen funkar på den här typen av problem. Man bör passa sig för farliga specialfall. En matematiker kanske skulle säga att det är inte så speciellt utan det här är ganska allmänt att man har sådana här fall. I fysik är det vissa speciella fall där man måste oroa sig för det här. Och det är en erfarenhet som vi ska bygga upp under den här kursen. Det finns en sats på sidan 517. När har den här ekvationen för allmän kombination av x och y givet en viss ramvillkor för y som funktion av x en unik lösning på ett intervall? Och då tar man den här funktionen som till synes inte ser så farlig ut. Och då ser man att det kan bli problem med entydigheten. Att man givet ett ramvillkor i vissa situationer kan ha flera lösningar. Vilket vi oftast antar inte är fallet. Men vi måste passa oss i så fall. Här är en sammanfattning. Linjär ODE av andra ordningen ser ut så här. Vi får några funktioner A0, A1 och A2. Vi kan ha ett högerled. Då blir det inhomogent. Vi definierar en operator L. Och då kan man skriva den här ekvationen helt enkelt som LF lika med G. Om LF1 lika med 0 och LF2 lika med 0. Då löser även summan av funktionerna. Och det var det som ledde till den diskussionen om vektorrum av lösningar till differentialekvationer. Vi kan införa en skalärprodukt mellan funktioner F1 och F2. Genom att gångra ihop dem och integrera dem måste vi välja ett intervall. Olika intervall ger olika skalärprodukter i olika ortogonalitetsegenskaper. Det kommer att vara väldigt användbart att göra serieutveckling av våra lösningar till differentialekvationer. Till exempel i vissa typer av ortogonala polynom eller i allmänhet även till exempel i Fourier-serier, olika typer av serier. Så det var den här diskussionen.